Så, nu ska byta däck på en Peugeot 08. Där, så. 70 hylsa. Och däckdelarna. Här. Domkraft. Ska vi lyfta upp bilen lite. Ska vi se. Ska vi kassera den där. Och bra lyfta. Jag tar inte stången lite efter. Jag ska lyfta på den. Där kör vi. Så. Växer inlagd. Så. Så, lyfter en bit, på med, lite halster, så, så. Nu ska vi se. Kommer det låta lite grann. Här, 17 hylsan, maskin. Ska vi se om vi kan få låset. Där borta. Ja, det tar vi. Så. Och nya bultar. Till och med följa. Så. Så har vi lite kopparpasta på den. Så man inte sätter sig fast så mycket. Så. Dags att dejta dem. Här. Vi kör på dubbdäck på bilen, fast det inte känns nödvändigt än så länge, men det kommer väl is. Och halka. Och då står man där. Och sen kolla rotationsriktningen. Där. Så det snurrar åt det på. Så, passa in håren här. Nu skriver jag. Så. Tänk om det var en maskin av att det.
där. Så. Ett är klart på bilen. Dubbisar. Kolla rotationsriktningen. Och sen är det 17 hylsa på den här. På PK308. 4 bolt. Och så går det till. Lycka till!